Ja, läser kohunen, som ni ser i kohunen där. Innan jag läser den här så jag skulle ge ett exempel. Om jag adderar den här så min gemensam nämnare ska vara 10, alltså 5 gånger 2. Förlåt, 5 gånger 2. Så jag skulle förlänga den med 2 och sen med 5. Så ser ni att det är 5 gånger 2. Den här principen kommer vi att använda där. Så det betyder att få bort alla nämnaren, så jag måste multiplicera alla termer med det första faktor av min nämnare, gemensam nämnare, och den andra, x plus 3. Exakt samma som 2 och 5 där, i min exempel där. Så att om jag multiplicerar till alla nu då, så har jag 2 multiplicerar med x multiplicerar med x plus 3. Så ni ser när, där. X plus 3 där nere. Jag ska sätta in dem i parentes nu. Jag ska berätta sen varför. Och sen har jag 5 multiplicerar med x plus 3. Dividerar med x. Varför har jag lagt den i parentes nu? Därför att jag kan inte. Jag måste berätta till någon att x plus 3 är ett tal för sig, hela den där i parentesen och även nämnaren. Därför att utan parentes så uppfattar jag att de är två olika tal. Men för mig att berätta till dem som tittar eller för. Ja, om jag skriver prov till exempel, det är ett sätt för mig att berätta att det här talet är exakt samma som det där talet. Så jag kan göra dem till när täljaren och nämnaren är lika, det blir det ett. Så vi har 2x som är kvar där. Och den blir ett, så har jag 5 multiplicerar med x. Den multiplicerar jag med inne. Så har jag, ja, jag skriver om det. Så. Och då multiplicerar jag in den. Jag har fortfarande 2x på vänster led, så har jag 5x. Adderar jag det med 5 multiplicerar med 3 är 15. Den här är minst, förlåt. Och det här, jag ska flytta den. Och jag har minus 15 där, därför jag vill inte ha minus 15. Det här är 0. Så har jag, och den här blir 0, så har jag 3x är lika med negativ 15. Så har jag och 3. Och 3. Där. Så min x nu här är lika med negativ 5. Om man tittar på här, negativ 5 dividerar 2. Om det här är negativ 5 och det här är negativ 5. Jag hoppas att de är lika. 2 dividerat med negativ 2 är negativ 1. 5 dividerat med negativ 5 är negativ 1. Då är negativ 5 lösning.